förfärar. Den har en dödlig utgång, den har adrenalin i. Den om stjärnkirurgen Paolo Macchiarini. I nådens år 2010 kungen hette Karl. La Karolinska ut en platsannons i en journal. En känd kirurg fick jobbet, häll upp champagnevin i glasen och de skåla för Paolo Macchiarini. Han skulle hjälpa sjuka att få sin luftväg fri. För när det gäller strupar var det svårt med kirurgi. Det fanns inga säkra fungerande modeller, så han tog en slang av plast och doppade i stamceller. Men vissa kände tvekan för stamceller och plast. Vad skulle ske ifall plasten inte växte fast? Men ingen sa emot för att inte verka pinig, så man nickade och bugade för Paolo Macchiarini. 2011 ut i Stockholm var det premiär. Alla höga herrar jublade och ville vara där. För Paolo var en djurvän, så trots sin kunskapstörst så började han att testa på människor först. I fina tidningar beskrev han det som en succé, och snart så opererades patient 2 och 3. Men se, vid detta laget var det ingen som förstod varför första patienten började hosta blod. Näst i kö stod Julia, ung och ganska frisk. Han sa till henne att det inte var någon större risk. Hon hade man och barn och blonda lockar som linguini, men hon la sig under kniven hos Paolo Macchiarini. Så Paolo operera på män för varje dag. Märktes att patienterna inte mådde bra. Struparna är fina, rapporterar Macchiarini, men struparna såg ut som en ruttnande zucchini. En vacker dag tog 4 doktorer tag i saken och ropade plötsligt ut: kejsaren är naken. Men ledningen sa tyst och stopp, håll er på marken. Ni har rotat i journaler, vi kan ge er sparken. Men snart så kunde alla se att plast fungerar kast. Problemet var nu det fanns ingen plan B. Man kunde bara titta på när strupen inte dög, och patienten fick en lång och plågsam död. Nu ligger 5 i graven och slutet blev som så att Macchiarini sluta och ledningen fick gå. För det är inte lämpligt att seriemord sker i bra belysning på ett OP-bord. Så varför vill jag störa? Varför vill jag detta? Tragiska och obehagliga för er berätta. Glöm aldrig visan med usel medicin i. Den om stjärnkirurgen Paolo Macchiarini. Den om stjärnkirurgen Paolo Macchiarini.